Krona kolla på. 3, 4. Kör nu Kalle, kom här. Yes. Jimmy har bland annat gått ut och hånat mig på sociala medier för att han tyckte att jag sinkade honom. Det är sånt där som gör en besviken när man trodde att man skulle vakta varandras rygg, men istället så blir man hånad. Mober är inte med. Vill du kommentera? Han är inte klar till den här matchen, så att vi gör inga dumheter utan vi kör igång honom efter det här, så får vi se. Det är tätt matchande, så egentligen fel vecka att vara skadad, men vi får se. Ett av Sveriges bästa lag har varit så under lång period. Haglund har utvecklat spelet med lite längre bollar än att de bara spelar kort förut. Som gjort att de får en större kvalitet, liksom ännu större kvalitet än vad de hade. Så att det blir en super svår match såklart. Vilka får det stångas med imorgon då? Jag vet inte om man spelar det med. Jo. Nej, det är inte det. Klart. Moberg är inte med att träna idag. Men det kan väl bli Prodell kanske. Prodell? Får vi trycka till honom. Du fick ju hoppa in här senast och spela bredvid Wikterson. Ser väl ut som att det kan bli så imorgon med. Ja, det funkar ganska bra tycker jag. Ja. Spelat några matcher tillsammans. Kalle! Det blir inget problem. Vi kör hela vägen. Halvplan. Ända brett ut. Se till att få fart på grejerna, se till att vara där vi ska vara. Låt bollen gå. Fortsätta med det här försvarsspelet vi har gjort. Och nu har vi väl ännu mer självförtroende i offensiven. Så, fast vi har skapat jävligt mycket på de här matcherna nu sista som har varit. Så det är bara fortsätta spela som vi gjort tycker jag. Vi kommer få grymma kontringsläge mot Elfsborg, då är det bara gaset. Det känns mycket bättre nu faktiskt. Det känns mycket, mycket bättre. Mycket rappare i benen och sådär. Så nu har jag fått en annan roll också som passar mig lite bättre. Jag spelar mer defensivt. Och sen nu är det lite skillnad också, nu när man får bollen så har man mycket mer alternativ. Vi ska bara köra som vi har gjort hela tiden. Vi är trygga med att ligga lite lägre och bara gå på dem. De är livrädda för oss där. Nej, det ska bli roligt. Backen kommer komma ut med. Det blir typ så här, jag tittar på han bara. Ja, här, kasta inte i svanken, då studsar den djur. Nej, du har du kastar ju, du kastar ju bara här på plattan så sen. Jo, det är hyperseriös konversation. Sen när vi kommer nästa, då kommer du bara, vad ska jag göra? Vem är det som inte vimsar oss två på högen? Ja, det är du. Gosse. Du är tyvärr helt snurrig, bror. Nej. Ja, vad ska man säga? Han är ju snabb, snäll, social, skulle jag säga. Nej, han är mer snäll, rolig och omtänksam. Han gillar det. Oj. Han har två! Det är overklig. Han har två som domare! Han kan ta det med fucking bröstet! Nej, det kan jag inte. Han kan ta det med bröstet! Jag kan inte göra någonting här, och sen går den där. Han kan inte få den direkt. Karl är på lika. Men jag är ju här och han kan inte få den där! Jag är ju här först! Hur kan... Nej, men självklart! Så ja! Bra jobb, gruppa! Bra jacke! Första gången han rör sig igen. Det är jävla jobb han gör nu. Det är jävla jobb! Det är jävla jobb! Det är jävla jobb! Det är hinder! Det är klart då! Om rullar innan han tar näsan. Nu är inte ärliga! Nu gör det här bara för att göra det liksom. Alltså nu är inte ärliga! Vi är inte ärliga nu! Alltså om du kör det först, det rullar kan vi göra det! Om du kör det kan vi göra det, men vi är inte ärliga nu! Det är helt sjukt om jag får det! Om jag får det, det är helt sjukt! Det är runt! Här är det! Vad går han in i bilden för? Nej, det är runt! Ta bort det! Det är runt! Det är sepa! Jag sätter det här! Det är helt sjukt om jag får det! Om jag får det, det är helt sjukt! Ens grus! Det är runt! Jag vet inte! Det är helt... Jag nullar mannen! Kluns, du vinner på lika. Men du är inte! Det är bra. Men han... Det är du som lade in dig. Men det är ju du som lade in dit. Du sparkade den dit. Det är du va? Nej, det är du som lade in. Det är du som lade in. Det är du som sparkade den dit. Här, visa filmen. Nej, det är du som lade in dig. Ja, vi har det på film. Ja, det på film. Han är inte ens så länge. Han är inte ens så länge. Robba, det är du som lade in dig.
lägger in några. Det var du som bara rätta till misstaget. Det var du som lade den där. Kom igen nu. Ändra du inte. Nej, jag är det. Nej. Jag har två! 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 Jag